Leva rätt är inte lätt och få förstår sig på det. Men mitt recept det räcker till och vem som vill kan få det. Att ängslas än för det och det, den vanan har jag släppt. Och därför är jag den jag är. Och här är mitt recept. Jag är glad som en lax om våren. Jag är tankefågelfri. Jag har skaffat mig själv med åren. En bekväm och bra filosofi. Kan ni ro in under en bro för din båt är där. Betänk att allt som kom dig att grubbla en bubbla, en bubbla blott är. Nej, var glad som en lax om våren. Så ska lyckan stå dig bi. Hon är den med den som lärt sig att slå dank och är pank och fågelfri. Somliga människor föredrar jämt det som är hårdsmält och torrt. Men jag är mer upplagd för skämt och nöjen av lättare sort. Yes, va? Maradadi, maradadi. Tillar och lakar. Kan ej ro in under en bro för din båt är där. Betänk att allt som kom dig att grubbla en bubbla blott är. Nej, var glad som en lax om våren. Jag tror vi ängslas för mycket. Ja, allihopa ängslas för mycket. Se, bredda tidningen bara. Titta överallt. Vilka hemska saker. Man tycks befara i varenda spann. Men varför denna oro? Det som ska ske, det ska ju ske. Och världens undergång har ju väntat sedan 1903. Det vill säga, före Kristus. Du kan ej ro in under en bro för din båt är där. Betänk att allt som kom dig att grubbla. Var det inte det jag tänkte?